Tjusen på er! Nu är jag, Isabel, tillbaka här igen med en vlogg. Och idag är det torsdag. Då tänker ni, vad fan vloggar hon på en torsdag? Nej, det brukar jag faktiskt göra. Varför ska jag tänka det? Ja, skitsamma. I alla fall, idag är en speciell dag. För att imorgon är vi lediga för att de har någon EU-sak i Moj här i Göteborg. Så det går inte att ta buss till skolan eller sådär. Då är vi lediga imorgon så att det blir som en helg. Så jag tänkte vlogga idag, torsdag och imorgon fredag. Ni ser min lilla kompis här i bakgrunden, va? Alltså den här nallen, den är så sjukt stor, jag måste visa. Ursäkta för öppen gyll, för jag kan inte bry mig. Kolla här, alltså den är nästan lika stor som mig. Och jag fick den av min pojkvän Brian. Vi var på ICA och han brukar typ aldrig köpa någonting till mig eller överraska mig. Jag tror säkert att jag får massa grejer av honom, men det är jag som betalar allting. Men i alla fall då så skojade jag med honom och bara, kan jag få den här nallen? Så här, skojade, och han bara, okej. Alltså jag blev så chockad. Så då fick jag den och jag är så glad för det. Jag vet inte vad det här hade med den här saken att göra, men jag ville bara vara tacksam för min present. Idag så var jag i skolan. Jag har redan varit där, klockan är typ 4 nu. Och jag slutade 2 idag. Jag mensade igenom i skolan och sa, fan alltså, det var så pinsamt. Fast jag tror inte någon han ser det. I alla fall, idag så ska jag först be mig till gymmet. Och sen ska jag nog vara med Brian, tror jag. Så att jag byter om nu till mina gymkläder. Wow! Nu har jag bytt om. Mamma. Och ni tänker säkert, gud vad hurt hon är. Jag får så mycket mail dagligen. Bara, du är sån inspiration. Hur orkar du träna så mycket? Jag har inte tränat på 3 veckor. På riktigt, alltså på riktigt. Från mitt hjärta nu. Alltså, jag har inte tränat på så jävla länge. Alltså, jag har ingen motivation. Och när folk skriver till mig, bara, vad är din motivation? Hur får man motivation? Om jag visste skulle jag ha sagt det. Men alltså, förlåt. Jag har ingen motivation överhuvudtaget. Alltså, det går verkligen i små dalar. Alltså, i somras var jag här uppe. Alltså, jag tränade varenda dag. Alltså, jag tränade, åt så jävla bra mat. Och nu det här. Alltså jag äter så fucking onyttigt. Jag tränar inte. Alltså i varje vlogg säger jag bara, snälla följ med mig på den här resan, jag ska bli nyttig. Det går ju inte. Alltså snälla, alltså jag säger det en gång till bara för att, följ med mig nu och stötta mig och motivera mig till att bli nyttig och träna. Och framförallt bli en inspiration till er igen. Jag kände mig så alltså, inspirerande innan. Men nu vet jag inte vad som har hänt. Alltså jag måste ta tag i det här. Välkommen in i min svettstuga igen. Nu ska vi blanda lite BCA som sagt. Och det jag använder är det här. Amino Pro i smaken päron. Om ni vill veta lite en secret. Alltså ursäkta för det här tillståndet jag är. Så vet jag faktiskt inte vad BCA är för något. Men jag använder det ändå för det låter bra. Men om ni vet mer så här. Kortfattat vad det är och enkelt och inte så här komplicerat med massa syror och grejer, så kommentera här nere. Nu är frågan vad den här skopan tog vägen. Jag får ta med händerna då, just som jag snortar kox. Miss Joktar exposed! Det här ser riktigt misstänksamt ut, men det är inte som ni tror. Nu är jag min källare och jag ska ta an den sista ingrediensen för ett perfekt gympass. Och det ska jag ta här i min lilla låda. Det blir en mango så här, så att jag får lite energi så att jag orkar och är pigg. Nu ska jag faktiskt ta mitt pick och pack här och dra ut i stormen och ta mig till gymmet. Och kolla min gymnyckel. Det var en kille som kom fram till oss när vi var i Spanien i somras och bara, buy this and 10 years of good luck. Så jag hoppas att elefanten är med mig nu. Man blir ganska blöt. Nu är jag i alla fall på gymmet. Steg 1 avklarat. Att komma hit, nej men gud det låter ju fan för jävligt. Okej, vi ska inte överdriva, jag klarar mig. Så nu ska jag köra ett gympass. Jag ska köra mage idag. Börjar bra. Jag måste kolla så att jag inte har något vitt här så att det ser ut som jag snart har ett gox. Kommer folk kolla på mig skitkonstigt. Nu har jag duschat och käkat som ni såg. Och jag gjorde ju egen fransförlängning för några dagar sedan. Och den höll faktiskt när jag duschade. Och om ni har missat den videon där jag visar när jag är egen fransförlängning, så kan jag vara snäll och länka den här nere i beskrivningen. Det gick helt okej på gymmet. Fast sen så såg jag Matte Musch, ni vet youtubern, story på en pizza. Det blev så himla gott i sugen. Så jag gick hem och åt istället. Så ni såg ju att jag åt lite kyckling och sådär. Och nu ska jag bara ta på mig. Jag har liksom morgonrock. Men du tjatar så mycket, mamma! Så nu ska jag byta om och sen ska jag åka hem till Brian. Min nu är jag med Brian och vi ska till ICA. Vad gör du? Och köpa någonting mysigt ikväll eftersom att vi är lediga imorgon. Jag dör. Normala människor på ICA. Jag sa en dum sak om du i min vlogg. Jag sa att jag betalade allt då för henne.
Tack nu, lite sänker mig. Fy fan vad taskigt. Du luktar kiss. Okej. Jag gick hellre lukta saggen jag. Duscha. Snosa på mig. Det är din mun. Snosa på mig. Det är munnen. Ja, men jag luktar väl gott. Det var här på ICA som han köpte min björn. Men i alla fall det jag sa om det. Jag sa att jag betalade allt ifrån ett. Förlåt, jag lät som att jag var någon jävla sugar mommy till honom. Men... Här finns hon. Tjejen som frågar mest i hela världen. Är det bara jag? Eller jag är så fucking nyfiken. Alltså jag frågar om allt. Allt. Alltså jag bara, hur såg hon ut? Vad hade hon på sig? Vad gjorde hon? Och jag har fått det exakt från min mamma. Hon har till och med sagt det själv. Alltså vi båda är så nyfikna. Vi skrev allting. Och vart, när, hur, varför. Och det tycker han är så jobbigt. Och det är det våra bråk handlar om. Jag håller på att välja här. Det finns pepparkaka och saffran, gifflar. Jag vill ha, eller gifflar som Brian säger. Kommentera gärna här nere. Säger lyssna. Ni gifflar eller gifflar? Gifflar. Lyssna. Jag har 18 års erfarenhet av gifflar, så vi tar den här. Har du provat den? Nej, men vi tar den ändå. Men jag vill prova den. Då lovar du mig att nästa gång... Yay! Ja, det är Jesus. Gotta change my answering machine. Now that I'm alone. Cause right now we seem to be ridiculous. It's been much for some reason I just... Nu har vi kommit hem som ni såg och vi sjöng lite. Det var inte seriöst, okej. Okay. Nu ska jag visa vad vi har köpt på ICA. Vi köpte såna här chips, ICAs egna, parmesan och örter. De var inte så jävla goda, Camilla, men de funkade. Sedan såklart, om ni känner mig rätt, Pepsi Max. Vi köpte faktiskt båda. Vi köpte både saffran och pepparkaka. Brian gav sig så att det blev min kanel som han alltid tar. Så jag skrev first impression på både pepparkaka och saffran och ger 1-10. Och sen köpte jag min favorit Marabou polka. Den är tillbaka. I love den. Var den? Är det pepparkaka? Nu får jag prova då. Den är inte bättre än kanel. Den smakar likadant som kanel fast med ljuvlig smak. Den får en 6 av 10. Nu ska vi prova de här med saffran. Never saw my open naked heart. Ni måste alltid värma era gifflar, det vet ni va? De smakar exakt som lussebullar. De här får 8 av 10. Nu kollar vi på film och vi ska kolla på den här Happy Death Day typ. Olaglig som fan, den har inte ens kommit ut. Så går stendäcker när vi kollar på film. Jag har ett beroende. Och det är att börja skala om mig på natten. Alltså jag får panik om man inte gör det. Så, alltså jag har verkligen blivit traumatiserad från gamla förhållanden. Men alltså, det är verkligen det bästa med Brian. Jag vet att han håller om mig på morgonen. Han har lovat flera gånger att han skulle göra det. Ni kanske tycker det är jättesändigt. Men... Och då sa han bara, snälla massera mig. Jag bara, jag vet att du kommer inte hålla om mig då. Så masserade jag honom skitlänge. Och så hörde han inte om mig. Då blev jag jätteledsen. Och så sa han, du är slut med dig. Eller jag är slut med dig. Mina kommentarer. Du sa att du skulle göra slut med mig. Hans pappa kom och bara, var är snusen någonstans? Och Brian bara, 95, 95. Alltså han sov då. Och jag bara, jag tror han pratade i sömnen. Och så sa jag till honom, bara, snälla säg då. Svara din pappa. Han bara, jag har gjort det flera gånger, 95. Vad betyder 95, Brian? Du får förklara, det är jätteskövigt. Han kollade på bilar 2 igår när jag sov. Blixten McQueen är 95. Nu har äntligen Brian vaknat och klockan är 5. Han har jättemycket problem. Alltså ni får jättegärna kommentera ifall ni vet. För att han sover, alltså han kan sova. Häromdagen då så somnar han klockan 9 på kvällen. Och han vaknade klockan 5 nästa dag.
alltså 5 på eftermiddagen. Alltså han sover i 20 timmar. Alltså det är helt sjukt. Och det går inte att få kontakt med han. Alltså när jag försöker väcka honom, alltså han hör inte. Alltså han kan inte vakna av något alarm eller någon som väcker honom. Han är helt psykos. Nu hjälper jag dig åt dig här. Du vägrar gå till läkaren. Men nu är vi i alla fall pigga och alerta. Och jag håller på att plugga. En fredag kväll. Yay. Det jag ska ha historieprov på tisdag nästa vecka. Vi ska kanske gå och köpa pizza. Nu ska vi gå och köpa pizza. Och det här är hur jag rullar. Jag skäms som en gris. Vi är på ICA nu och jag håller på att vilja bland massa målarböcker. För att jag vill ha en sån här stressmålarbok. Att man sitter och färglägger små så här olika teckningar. Jag tror jag ska ta den här juliga. Jag har tagit bort mina fransar nu, så ursäkta jag ser ut. Och förlåt för den här osammansatta vloggen, men det kommer bli bättre vloggat imorgon, för imorgon ska jag träffa med Linda på dagen och sen ska jag vara med Sabine och sånt där. Alltså nu är det bara att jag filmar lite så här roliga saker som händer, eller roliga. Så jag har pluggat ett tag nu och nu ska vi äta avokado med soja, mums, och kolla på skräckfilm.